jag kan inte fibrillera. Jo, han kan fibrillera. Oh, faktiskt. Titta, ja. Perfekt. Alltså fy fan, vad ful du är just nu, ja. Alltså. Håll min flamma. Det där kan vara det fulaste jag har sett. Alltså. Vänta, kolla. Spänna inte så mycket, skurken. Ja, oh, det var bältet. God. Så jävla nöjd man kan vara så. Jag vet lika nöjd med frilans. Jag vet inte. Jag ska berätta vad det egentligen gått. Vad som egentligen har hänt. Jo. Att ett jävla tjafs med våra biljetter, eller Staffan Olssons biljett. Vi har sprungit runt halva eller hela Kastrup och till slut har det väl mer eller mindre löst sig, men vi måste ändå hämta ut våra väskor och hämta nytt bagage. Hämta nytt bagage. Jävlar. Får inte få med det gamla. En öde så är det kört. Hämta nya biljetter i Zürich i alla fall. Det är det vi måste göra. Och det är ju lagom ball. Men som sagt, vi har börjat styra upp tillvaron här lite smått. 43 spänn för ett sexpack Carlsberg. Det är som hittat. Det är helt sinnessjukt. Och vi skulle kunna handla tax-free om vi hade velat. Men det vill vi inte. Men vi ses i Zürich. Skatt. Vi ses i Zürich. Säger vi så? Vi ses i Zürich. Puss. Ja. Ja. Vi har inte... Kolla, kolla. Kolla. Filma var den. Vi har inte tid. Vi har inte tid. Visa den. Fuck you. Jag springer. Så. Få en snabb uppdatering om vad som hänt. Ja, det skulle du få. Äntligen på plats i Zürich. Efter mycket strul Kastrup, Köpenhamn. Ja, massa jävla trams. Vi springer runt överallt och har blivit någon felbokning och så vidare. Och tack vare det så var vi tvungna att hämta ut våra väskor i Zürich och checka in på nytt. Men det gick relativt smärtfritt. Och nu sitter vi här med varsin Heineken och bara myser. 12 timmars flygresa som väntar. Men ja, det känns väl bra. Vad säger vi? Skulle egentligen vilja tillägga att vårt plan från början var försenat 2 timmar. Vilket gjorde att vi var jävligt mycket stress att checka in och checka ut. Men då löste det sig, för nästa plan var också försenat. Så ja. Ska vi inte klaga kanske. Men hej på det. Hej på det. När vi ses igen så ses vi i Singapore. Jag har precis käkat en superb trerättersmåltid. Och Staffan, vad har du för kommentar om desserten? Alltså desserten, vit choklad, kan nog fan inte bli godare. kan du köpa 4 liter. Kan du berätta vad det var som bjöds på menyn? Det var en liten förrätt först. En liten blandad sallad. Fräsch bergssallad, ja. Med lokal dressing. Och till det dracks det öl. Sen huvudrätten, vad var det för någonting? Alltså ravioli med fetaostyp. Ja. Och som sagt, desserten med vit choklad, någonting. Pudding. Flott. Världsklass.
sitter vi här. Jag och Staffan Olsson i Singapore. Och inte helt otippat, lite öl inblandat. Tänk bara berätta lite om hur det har gått för oss här långt på resan. Vi har... so far har vi nog gått på alla linor man kan göra. Vi styrde upp ett boende som vi tyckte så jävligt bra ut. Visst säger att vi fick betala 40 Singapore dollar per person. Det är cirka 250 svenska för att bo i en korridorrum med 22 andra personer. I lagom ball. Och sen en öl på vårt hostel kostar 7 dollar. Ja, vad är det? 45 spänn. Inte heller så ball. Vi var och käkade precis. Jättegod mat. Och på något vänster så blev notan mer än vad den skulle vara. Skitsamma. Men inte så ball det heller. Och som grädde på moset så var vi precis inne på 7-Eleven och köpte några bira för att leva lite budget. Och då tar vi alltså två Anchor öl. Och två Tiger. När vi precis har betalt visade sig att man får tre Tiger för ja, det tredje på köpet så att säga. Och samma deal gällde för Anchor-ölen. Och istället för att ta tre stycken får den tredje gratis så tar vi två av varje och betalar fullpris. Så väldigt mycket nybörjare över oss just nu. Men nu ska vi stiga upp imorgon. Imorgon flyttar vi till Little India. Då blir det kryddstark mat och mycket mo. Okej, vem ska köpa nästa rundan? Ett, två, tre. Sist ni träffade mig så var jag ganska deprimerad och lite besviken på tillvaron för tillfället. Men jag måste säga att efter ett visst antal bira och jävligt bra snack mellan mig och Staffan så har jag totalt, eller vi har totalt en uppfattning om Singapore. Från och med nu så älskar jag det här stället och det är helt fantastiskt och jag tror bara det kan beskrivas med två ord. Livets liv.